Det är dags för det andra samtalet med Måns Järnqvist på Gotland, som är ordförande i den ornitologiska föreningen där och även tillsyningsman på Lilla Karlsö. Det första samtalet satte fart på en del stockholmare som bor på södra Gotland och en del andra också. Och i det här avsnittet så kommer vi att redovisa en del forskningsdata som är, i alla fall i mitt tycke, nog så skrämmande när det gäller havsbaserad vindkraft. Och det här är ett bandat Zoom-samtal, så att det lämnar en del över och önskar när det gäller kvalitet. Men jag ber dig, se hela avsnittet till slutet. Det är cirka 30 minuter långt och det är lite viktig information här faktiskt. Välbekomme. Välkommen Måns Järnqvist. Nu ska vi göra en tvåa. Vi gjorde ju en sån här bandad filmad intervju via Zoom den 3 september förra året, strax före valet, som handlade om de här två planerade vindkraftverkena till havs, Aurora och Kultje, som ligger mellan Öland och Gotland. Precis just där alla flyttfåglar har sin stora E4 kan man säga. Där miljontals fåglar flyger varje år fram och tillbaka. Och inte nog med det, där har även då, det är häckningsplatser och det är födosökningsplatser för tordmul och sillgrissla, om jag har förstått saken. Och Måns Järnqvist, för de som inte känner igen dig och ser det här för första gången, du är ordförande i Ornitologiska föreningen på Gotland. Stämmer det? Ja. Du är tillsyningsman på Lilla Karlsö, är det så? Ja. Som är fågelskyddsområdet där det är landstigningsförbud för att man ska rädda fåglarna, man ska skydda fågellivet på Lilla Karlsö. Då får man inte ens stiga i land där under vissa tider, under häckningsperioden, visst är det så? Ja. Och samtidigt så ska man då bygga de här enorma vindkraftsparkerna till havs. Men vi ska ta det här ett steg till, därför det har hänt en del sedan den 3 september. Jag var ganska frustrerad sist och det har inte blivit bättre, utan det här är ganska fruktansvärt, för att bolaget, det är väldigt tydligt att de med hjälp av sina advokater och konsulter försöker vilseleda. Vi har suttit i veckor och granskat de här kompletteringarna. Och det är, jag kan säga att det är fruktansvärt, för vartenda stycke innehåller vilseledande fakta, osanningar, och det här behöver vi då sitta och bemöta. De har kommit in med kartor, var det så? Ja, de har kompletterat då med kartor för att bemöta oss på hur de här olika arterna rör sig över Östersjön och kring Aurora. Och tittar man då på deras karta, titta på alfågel till exempel, då har vi alltså alfågel som är världspopulationen ligger nere i och övervintrar söder om Aurora. På kartan ser ni det som de här svarta punkterna visar. När de här fåglarna sen ska flyga upp mot Stockholms skärgård innan de ger vika österut mot Ryssland där de häckar då. Då har bolaget ritat två pilar. Väster om Aurora. Väster om deras utbrednings- eller övervintringsområde. Det här är, alltså man blir ju förbannad när man ser det här. För det här är ett extremt försök att vilseleda. De alfåglar som är vid de här svarta punkterna och ska flyga rakt norrut, då klart de flyger genom Aurora. Det är klart de gör. Vi har varit där ute och sett det. Vi har åtskilligt av år när vi har stått längs gotländska kusten och sett de här flyga den vägen. Men här kontrar bolaget med en karta som ska läggas till de myndigheterna och regeringen som ska besluta om det här. Med pilar som ligger bort mot Öland, väster om Aurora. Wow. Det är medvetet vilseledande, ska jag väl säga. Och titta på pilarna, var de startar och slutar. Det är alltså nedanför deras huvudsakliga övervintringsområden. Så det är ett skämt det här. Jag säger det att en liten rolig grej, att alfågel, det är alltså en and, alfågel,
heter arten då, det är en and. Och då skriver bolaget i det här bemötandet, i kompletteringen, och så skriver man att antagandet bygger på observationer gjorda för närbesläktade alkfåglar. Alkfåglar, det är en artgrupp där sillgrissla, tordmule och tobisgrissla ingår. Det är alltså något helt annat än alfågel. Även om det är ett K som skiljer i orden, så är det i verkligheten så är det här två helt olika skilda saker. Men i ansökan som OX2 nu lämnar in för att bygga, göra Östersjöns kanske största exploatering någonsin, så kan de inte ens skilja på en and och en alka. Och det är ganska, det här är oseriöst. Och titta på den kartan för alfågel, eller för tobisgrissla. Ja. Precis samma sak som de gör med alfågel, så ritar de en pil. De här tobisgrisslarnas huvudsakliga övervintringsområden är de här svarta punkterna som man ser på kartan. Söder om Aurora. Inom de gröna strecken där? Ja, de gröna strecken är till för att skydda tobisgrissla. Okej. Okay. Och alfågel. Okay. Betänk det, även när ni tittar på kartan för alfågel, den gröna linjen är till för att skydda alfågel och tobisgrissla. Och de ligger i de här punkterna i det här området. Då har de ritat en svart pil som visar på vad en schematisk bild av hur tobisgrisslarna skulle röra sig från häckplatserna till övervintringsområdet. Och då flyger de väster om hela det här området förbi. Wow. Och det här menar du som expert på området som är ute och forskar och inventerar alla fåglar som är där ute och rör sig, att det här är helt åt helskotta? Det är helt åt helskotta, och är man lite seriös så drar man i alla fall en pil från de här punkterna upp till området. Man kan inte göra så här. Det här är långt ifrån seriöst. Så att det är ett sätt att skriva om verkligheten på och rita om kartan på ett oerhört fult sätt för att vilseleda våra politiker och myndighetspersoner för att få igenom den här exploateringen av Östersjön. Det är faktiskt skandal så det dammar. Vi kan titta på lite kartor på hur fåglar rör sig i verkligheten. Och då kan vi se hur alfågel rör sig rakt igenom Aurora. Och inte bara alfågel, utan även ejdrar gör det. Och inte bara dem, utan även vitkindad gås, prutgås samt alla andra flyttfåglar som rör sig rakt igenom Aurora. Det inkluderar även småfåglar. Och detta är det område där OX2 nu vill bygga en stor industripark med vindkraftverk. Låt säga att man skulle ha gjort en sån här grön ring runt det område där tordmule och sillgrissla befinner sig. Vad hade den gröna ringen eller fyrkanten hamnat då? Den hade sammanflätat Karlsöna och Aurora. Exakt. Så Aurora hade legat inne i den gröna? Ja. Exakt. Den har det här, ja, och det här kan jag säga. Det här är... Vi har ju nästan blivit vana vid att bli upprörda. Det var länge sedan vi förvånades över dumheterna i det här. Men OX2, de har anlitat advokater, massor av advokater och konsulter. Och då skriver de i den här ansökan. Bolaget vill vidare förtydliga att alkor... Och här ska man komma ihåg att alkor är inte alfågel som bolaget tycks tro, utan det är alltså sillgrissla, tordmule och tobisgrissla. Inte är utpekade arter för Natura 2000-områdena Stora och Lilla Karlsön. Karlsön, det är deras häckningsplatser. Alltså, Natura 2000, det är EUs naturreservat kan man säga. Ja. I deras bevarandeplan, som är det styrdokumentet för att beskriva de här platserna, så står det: Karlsöna är främst kända för sitt mycket rika fågelliv med stora häckande kolonier av framförallt sillgrissla och tordmule. Men öarna har även stora botaniska, entomologiska och geologiska värden och så vidare. Öarna hyser ett stort antal rödlistade arter. Prioriterat är att bevara
en närmast unik artsammansättning och ett mycket rikt fågelliv. På Karlsöarna finns Sveriges enda fågelberg. Det är EU:s, det här står inte men det är en komplettering, EU:s största kolonier av sillgrissla. Och i äldre tider, det här är dokumenterat även i forntiden, så kallades Karlsöarna för fågelholmarna. OX2 säger då att bolaget vill förtydliga att alkor inte är utpekade arter för Karlsöarna. Det är ju helt absurt. Det är så... Alltså det påminner ju om ryska lögner alltså. Det är värre kan jag säga. Men det är så här OX2 jobbar. Och de köper konsulter. De betalar advokater och konsulter. För att få igenom det här tillståndet. Och då finns det inga... Alla medel är tillåtna. Och att påstå att vi ska inte söka tillstånd för Karlsöarna. För att... alkor, alltså sillgrisslatomer, är inte utpekade. Det är, ja, och det här tvingas vi sitta och lägga ner veckor, månader på att bemöta. Obetalt arbete, medan de hör till en miljardindustri som anlitar advokater och konsulter som jobbar på heltid. Och försöka beskriva att det här auroraområdet är obetydligt för naturen. Och det är ingen påverkan på fåglar. Alltså det här är helt absurt. Jag förstår att ni ornitologer måste vara en tuff puck att smälta för de här projekterande bolagen. Jag har förstått att de försökte, jag vet inte, ge er pengar eller hur fan var det? Berätta. Ja, de försökte köpa vår tystnad och det är ett erbjudande om att de skulle ersätta oss med pengar för det arbete vi lägger ner. Så de sitter och läser vad vi skriver och inser att det här är ju en tröskel för dem, det är ett problem. Och då erbjuder de oss att betala för våra fältstudier och de timmar vi lägger ner på att analysera datat och skriva rapporter. Det innebär ju att, och det vore ju välkommet om vi fick ersättning för det såklart. Men i det här fallet så handlar det om att de köper vår tystnad. För vi kommer ju skriva på då något sekretessavtal där, som innebär att de äger datat. Vilket innebär att vi kommer ju inte kunna använda vårt eget material emot dem. Wow. Det är riktigt fult. Och det som, alltså vi är omutbara. Och det tror jag att de har förstått från första början. Därför tvekade de och drog på det här innan erbjudandet kom. Men det är så här OX2 jobbar. Ja, och det handlar uppenbarligen om stålar. Väldigt mycket stålar. Och de har, jag såg att du berättade att företrädaren för svensk vindenergi. Det var någonting med någon insändare ja. Där. Ja. Det är ju vd för svensk vindenergi, Daniel Badman. Heter han Badman? Daniel Badman kanske. Badman. Okej, Badman. Han heter säkert Badman, men okej. Det var ju lite freudianskt där. Okej, fortsätt. Ja, han har skickat en text till massa tidningar. Jag läste den här för ganska länge sedan. Men nu fick jag väl läsa den här nyligen här i gotländsk press. Så han har skickat den till massa olika text eller tidningar i landet. Och, är det samma text han har skrivit? Ja, det är samma text. Okej. Okay. Och då står rubriken 2020-talet blir avgörande för att hejda den globala uppvärmningen. Då är elektrifiering och vindkraftsutbyggnad avgörande lösningar. Och sen så skriver han att dialog och öppen debatt är förutsättningar och så vidare, bla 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 bla. Och sen så att det här är vårt välstånd, våra barns framtid som står på spel. Då är det problematiskt att debatten ofta innehåller myter, vinklade fakta och överförenklade lösningar. Badman har inte läst OX2s ansökan över Aurora. Den innehåller precis det han skriver med råge.
Sen så skriver han också att vindkraftsskeptiker lyfter ofta osanningar om vindkraften och dess påverkan. Och så säger han att det här sker på sociala medier och så vidare. Och så räknar han upp tre punkter som han då vill bemöta, som han då påstår är myter. Ingen av de här punkterna handlar om fåglar, såklart. Den debatten ger han sig inte in i. Och ingenting om natur. Men en punkt handlar om PFAS. Och där skriver han, PFAS förekommer nästan överallt i naturen. Och den största kända källan är brandskum. Det kan förekomma PFAS även i vindkraftverk. Wow, då ska jag faktiskt berätta lite grann, och jag ska referera till en forskningsstudie som är gjord i Skottland, och en forskningsstudie som är gjord av oberoende norska forskare. Och jag har även haft svenska ingenjörer som har suttit och räknat på detta och räknat fram och fått fram samma siffror. Och jag ska dra dem här. Det är alltså tre oberoende norska forskare som heter Asbjørn Solberg, Bård Einar Rimreit och Jan-Erik Weinbach. De har sammanställt en rapport som baseras på något som heter Rain Erosion Maps for Wind Turbines Based on Geographical Locations, a Case Study in Ireland and Britain från University of Strathclyde 2021. För den som vill förkovra sig så skickar jag med en länk i förtexten till detta avsnitt. Och om jag ska sammanfatta, den är på engelska, men jag har gjort en liten översättning av den. Om jag då ska sammanfatta vad den kommer fram till. Redan 2013 stod rotorbladen till vindkraftverken för 27% av Europas konsumtion av epoxy, som innehåller cirka 30% bisfenol A. Som finns bland annat på Norges lista över farliga substanser. Det är ställt utom tvivel att efter 5 år så måste man genomföra omfattande reparationer på grund av slitage på rotorbladen. Bladen på en 4,2 megawatts turbin för områden med hårt väder har en diameter av 130-140 meter. Den totala vikten är strax under 60 ton. Norska oberoende forskare har räknat ut att en havsbaserad vindsnurra har ett utsläpp av mikroplaster på cirka 62 kilo per år. Per vindsnurra. I Norge så har man, hur många vindkraftsnurror är det man snackar om i Aurora och Kultje mellan Gotland och Öland? 800. Oh, wow, okej. Okay. I Norge så, in Norway there are close to 400 turbines. I Norge finns det ungefär 400 turbiner med en vingdiameter på 130 meter eller mera. Och den estimerade totala utsläppet från dessa 400 turbiner per år är 25 ton mikroplast där bisfenol A ingår. Och tar man då detta över 25 år på 400 turbiner, då blir summan någonstans cirka 620 ton av PFAS, som då vdn för Svensk Vindenergi hävdar inte är ett problem, utan den PFAS som eventuellt kan hamna i naturen, den kommer nog från brandskum. Alltså det här är så, det är klart, pengar kan ju förvrida huvudet på folk, och nu är Sverige ett Klondike för de som vill producera vindenergi, och vi tillåter att förstöra vårt land fullständigt. Jag tycker att det här är ganska genant av den högsta ledningen för branschorganisationen för vindkraft. Panikartat skicka runt en sån här insändare i lokalpressen på Gotland för att försöka övertyga oss gotlänningar och politiker på regionen. Alltså det är ju, det är Anderssonskans Kalle, därför att jag menar, jag läser Läkartidningen har varnat för de här lågfrekventa och högfrekventa ljuden som man inte vet hur de påverkar vare sig människor, djur eller natur. Man vet inte ett smack om detta.
Och om jag läser ur Läkartidningen 2013 så om infraljudet, det lågfrekventa ljud som bladspetsarna alstrar. Ohörbart lågfrekvent ljud för människan men påverkar kroppen. Infraljud är det som valar kommunicerar med över långa avstånd. Så även om vindkraftverk placeras till havs finns ingen forskning på hur infraljudet från dessa påverkar djuren i havet eller oss människor på land. Till och med att infraljudet når långt. Hjärtats egen frekvens ligger på 7 hertz och vindkraftverkens ligger nära, kanske 10-20 hertz. På ett kontor i Frankrike installerades en luftkonditionering. Efter ett tag blev folk sjuka fast miljön var optimal. Det visade sig att spirorören låg och svängde med 7 hertz, det vill säga hjärtats egen frekvens. Eller som vi sa i Lorry en gång i tiden, tänkte inte på det. Man har alltså inte forskat på det här, man vet inte. Har man en tanke som slår mig, det är ju det. Vad händer om man smäller upp 800 såna här nästan 400 meter höga vindkraftssnurror i det här området? Låt säga att det är dåligt väder och ja, det här är väl ganska mycket sjöfart som går här. Ja, det är också en sån här obegriplig sak att bolaget inte upptar i sin ansökan. Precis utanför Auroras gränser. Det är därför formen på projektområdet på kartan, den formen på Aurora, den är anpassad efter Östersjöns största farleder, viktigaste farleder med mest fartygstrafik. Så de har klämt in den här parken precis mitt emellan de här områdena. Och sen så tar de knappt upp det här i sin ansökan, att det skulle kunna vara ett hot. Faktum är att smäller man upp 800 verk, eller Aurora då, 400 verk. Så Stolke 400. Ja, i det området så är det en tidsfråga innan ett fartyg av något skäl kommer ur kurs och kommer in i den här parken. Det kan bli enorma miljökatastrofer. Och det här vill de hela tiden tysta ner. De skriver knappt någonting om det. Och sen i den här kompletteringen, för vi har ju lyft det här. För vi har ju sett att om ett fartyg kommer in i det här området och kolliderar, om man bortser från människoliv och sjömännen, så kommer det bli miljökatastrof eftersom den här oljan från fartyg och vindkraftverk kommer läcka ut. Så vi har ju påtalat den här risken. Då skriver bolaget i det här att ja, vi kommer tillbaks när vi har fått tillstånd. Då ska vi redovisa en räddningsplan för det här. Alltså de förutsätter att regeringen och länsstyrelsen på Gotland ska ge dem tillstånd och acceptera att därefter så tar vi upp det här problemet. Och efter det tillståndet har getts, då ska de visa en räddningsplan som de säger att ja, men den ska vi upprätta i samarbete med diverse eller berörda myndigheter eller sånt där. Jag sitter nu ihop med mina kollegor och ska bedöma det här. Det är ju det här man ska bedöma för att kunna ge tillstånd. Man kan ju inte säga så här, vi ger tillstånd. Sen efteråt så får de komma med de här otroligt viktiga sakerna. Det är liksom upp och nervänt. Det är en omvänd värld. De lever i en annan verklighet än vad vi gör. Det är ju fullständigt absurt. Ja, och jag kan ta ett exempel som faktiskt är, om man inte tror att det här kan hända eller så. Förra året i augusti så var det ett rorofartyg uppe vid Gotska Sanden som är en nationalpark. Den fick en rökutveckling ombord på bildäck, tappade huvudströmmen. Vind för våg drev dem i 13-14 sekundmeter eller vad det nu var, ända ner till Fårö. Ingen kunde hantera det här. De lyckades, några duktiga besättningsmän, lyckades få igång maskinerna eller hjälpkärrorna kanske en kvart innan de grundstötte vid Fårö. Vad händer om, vilken räddningsplan har Aurora eller OX2 och deras konsulter och advokater? Vad ska de göra? De som inte ens kan skilja på en alkfågel och en alfågel. Ja. Ja, nej, det här är så vansinnigt så att man tappar faktiskt ja, alla illusioner om de styrande personerna i vårt land. Men återigen, det handlar om stålar och fåglar. Och då har vi ändå inte tagit upp alla de andra stora, enorma
miljöproblemen som finns när det gäller till exempel utsläpp av aluminium i havet från de här offeranoderna, som enligt en tysk studie handlar om tusentals kilo eller tusentals ton. Och det ska vi nu kontaminera Östersjön med. Den som är så viktig att rädda ur ett miljöperspektiv för våra barns framtid. Det stinker så lång väg så att man tänker att nu måste någon jävel slå näven i bordet. Var finns dagens Evert Taube, säger jag bara. Var finns kulturvärlden? Var finns journalistkåren som gräver upp detta och ställer våra politiker mot väggen och ställer de här bolagen mot väggen? Var finns Tage Danielsson idag? Jag är övertygad om att han skulle ha blivit en förkämpe för att stoppa det här vansinnesprojektet. Därför att man ska komma ihåg att de här vindkraftverken som byggs i Sverige idag är över 70% ägs av utländska bolag som säljer elen på den europeiska spotmarknaden och sen får vi köpa tillbaka den för dyrare pengar när den har kontaminerats av det europeiska priset som är beroende av bristen på naturgas i Europa. Den kommer alltså inte ens våra svenska elkunder till del. Så vi låter alltså utländska bolag exploatera vårt hav, vår natur, vår miljö för att tjäna pengar, och elen kommer inte ens oss svenska konsumenter till del som den borde. Det här är så hål i huvudet så att det finns inte ord att beskriva egentligen. Det är min uppfattning. Och ja, Måns. Ännu värre är det. För att, vet du vad bolagen börjar göra nu? Nej. Precis det du har nämnt. Deras nya strategi, det är att berätta att Östersjön i balans med havsbaserad vindkraft. Så då börjar de säga att de här vindkraftsparkerna, havsbaserade vindkraftsparkerna, de ska rädda alla de här miljöproblemen i Östersjön. Naturpositiva effekter skriver de i ansökan. OX2 skriver i sina, alla skriver det här. Och då menar de att ja, de ska odla blåmusslor på bottenfundamenten och så ska de rädda Östersjön eller något sånt där. Alltså det är helt, det här är största exploateringen av Östersjön i historien. Och så sitter bolagen nu i panikartat här nu för att de känner lite motstånd. Och så påstår de att de här stora industrianläggningarna, havsbaserade parkerna, de kommer hjälpa och rädda Östersjön. Vi har så mycket problem med Östersjön och det här är räddningen. Det är inte klokt där. Ja, det här tror jag nog att vi får fortsätta med, Måns. Men tack för att du tog dig tid och för att, ja, att du vågar ta bladet från munnen helt enkelt. Som jag också har vågat göra. Jag antar att vi kommer att betala ett högt pris. Jag har redan betalat ett högt pris för det. Men det är det värt, tycker jag. Och med det så säger jag tack till dig. Då avslutar vi här och säger tack och hej till alla er som har tittat så här länge. Tjingeling!